Yo, what up? Och välkommen till en ny video. Och idag är vi hemma hos The Jeep som står ungefär här någonstans. Och han har ju snart nått 500 prenumeranter. Vad är det, 12 ifrån? Det är 16 ifrån. 16 ifrån. Just nu. Så jag tycker vi alla bara går gemensam kraft och fixar 500. Så får han en perfekt start på det här året. Ja. Det blir ju skit nice. Så nu vet jag inte riktigt vad vi ska. Ingen aning. Vad gör du? Måste diska, sen måste jag bara ner med soporna. Aj, vad jobbigt. Slänga sopor är det tråkiga. Ja, det är det. Det är så jävla långt. Plus att sopor som luktar är not good. It's not good. Så jag ska vara springa ner snabbt som fan. Ja, men gör du det. Kommer jag snart. Så medan han springer ner med soporna så vet jag inte riktigt vad vi ska göra så länge. Men vi kan sitta här och prata lite så här gott tillsammans. Va? Jag kommer snart. Ja, jag så. Ha det bäst. Hejdå! Hejdå! Nu är det så här. Vi ska pranka Jesper. Det är på allvar nu. Så jag har ungefär tid han går ner tills han kommer tillbaka på att hitta hans bilnyckel, reservnyckel. Så nu ska vi bara... Fan, men det måste vara här någonstans. Jag vet inte. Jag ska börja. Oj, oj, oj. Vad fan Jesper? Det ser ut som en reservnyckel. Jag tror det är hans reservnyckel faktiskt. Okej, okay, det ligger till så här. Om detta nu funkar och detta är rätt nyckel, så ska vi lägga oss i hans bil med en konfettibombraket. Och jag ska låtsas som att jag åkt hem och be han komma hem till mig medan jag ligger i bilen. Och sen ska vi smälla av den i hans bil och se vad skiten nu han. Så jag tycker vi bara hoppas på det här, blir skitbra. Och så tummar vi upp och delar klippet ifall det här lyckas. Eller om det inte lyckas, gör i alla fall det, så blir jag skitnöjd. Och så tycker vi sätter den här planen in motion. Så vi ses när vi ligger i bilen eller någonting. Så, nu är vi i hans bil. Nu ska vi bara se om vi kan låsa upp den här. Se om... Åh, oh, nice. Det var fan rätt nyckel. Oh my god. Här är perfekt. Hur fan ska jag stänga här sen då? Det är ju en annan fråga. Okej. Okay. Hur fan ska det här gå? Jävlar vad litet. Det här går inte. Hur fan ska det här gå? Herre jävlar. Okej, okay. Här har vi nyckeln. Här har vi den. Ja, det här kommer bli så... Alltså shit, det här går inte. Ja, men i alla fall. Nu är det så här, vi ska ringa Jesper nu. För han tror att jag har åkt hem. Alltså det här kan ju gå. Det kan gå. Ja, om han verkligen ser mig här, det vill säga. Det kan gå. Jag måste bara hålla min kamera på något sätt. Vi ska ringa Jesper och så ber han åka hem till mig. För han tror jag åkt hem. Så vi ringer han nu. Jeppe. Hallå man. Hallå man. Hallå. Hur är läget? Det är bra. Nej. Jo, det är bra. Jag kom typ nästan precis här, men jag skulle bara fixa lite godis och sånt ju. Men jag tänkte du skulle åka hem till mig va? Ja, jag kommer att jag ska bara fixa lite snabbt hemma här. Ja, men det är nice. Det är nice. Mm. Jag såg att du glömde din GoPro här. Ja, just det. Men så är det, alltså, jag tänkte kolla för så här. Tänkte jag få i vilken fas sen, men är det okej okay? Men låna den? Så att jag ska filma lite när jag kör bil till så här mot tar sånt där timelapse sånt. Ja, om du är försiktig med den. Ja. Alltså det är bara att filma, alltså enkel bara typ till dig eller någonting. Ja, men du vet hur det funkar, du trycker på den översta knappen liksom. Ska se här. Ja, den enkla röda knappen här. Ja, precis. Yes. Så det är bara, du ställer den liksom bara och trycker. Yes, nej, för jag tänkte vlogga lite så tänkte jag kan sätta den och filma i bilen också. Ja, men det är lugnt. Vi ses sen, men. Ja, men det är bara typ skynda dig lite kanske. Ja, alltså jag ska bara fixa snabbt här sen så... Ja, kör jag mot dig. Ja, men det låter toppen nu. Jamen, ja, vi ses sen. Hej. Hej. Okej. Okay. Jag visste, shit, jag glömde helt bort min GoPro. Nej. Ja,
Men förhoppningsvis så vill han filma sig när han ska köra bilen. Eller någonting, alltså jag hoppas. Shit, nej, dum kan jag vara. Ah, jag hoppas han filmar sig själv och inte typ ut eller någonting, för då kommer allt det sabbas. Shit. Ah, men skitsamma, vi får hoppas på det bästa. Men det här kan gå. Det här kan gå. Så vi ligger här och väntar tills han kommer. Och sen så får vi åka en liten sväng och så hoppas vi på att han ser mig. 2 hours later. Han kommer nu. Han kommer nu. Så, då ska vi testa Connys GoPro. Jag glömde den hos mig, för jag ska ändå hem till han nu. Och vi kör lite timelapse, för att det är så jäkla bra bild med detta. Jag vet inte om det blir så bra, men vi gör så här, vi sätter på den på något sätt. Nu har vi inte fäst den. Vi löser det, sen så kör vi en timelapse på det. Woo! Men kör! Alltså. Shit alltså. Helt sjukt är det. Vad jävla stopp. Snälla, säg att det finns parkeringar. Så, det var den korta timelapsen, så att vi gör så här, vi går upp till Conny och går upp där helt enkelt. Så den här timelapsen är... Wow! Sen är... Wow! Ja, du filmade mot dig själv! Ja! Vilken jävla... Hur fan kom du in dit? Jag slog din reservnyckel. Ja, fy fan vad jag hoppades verkligen att du filmade med GoPro'n emot dig själv och inte utåt. Vilken jävla... Alltså, shit! Ja, fy fan vad bra! Du var tvungen att ta konfetti. Jag måste bara ut härifrån. Nej, rakt i pölen. Alltså, shit. Vad du fick en fin bil. Alltså, det var skitbra prank. Alltså du får gärna franka mig. Men, alltså seriöst, alltså konfetti och allting. Nej. Du är en sjuk människa. Ah, fy fan vad bra. Alltså shit vad ont jag fick örat. Jag vred åt fel håll först. Ah, jag var så jävla rädd att du skulle fatta att det var jag där bakom. Shit, kolla här, det är sned ju. Alltså, inte för att vara sån. Men det är fan snyggt. Ja, jag tycker det är ganska fejt faktiskt. Men shit alltså. Men när fan hoppar du i dig? När hoppar du in där då? Nej, när jag skulle hem. Ja, men okej. Men var hemma när jag ringde då? Du ringde. Nej, jag låg i baksäck. Eller bagage. Tyckte du om min GoPro? Nej. Ah, fy fan vad bra. Ska du få en sån? Få en sån faktiskt. Nice. Det ska du få cred för. Ja, det ska jag ha cred för. Jag säger så här. Payback. Payback is a bitch, eller? Oh. Oh, jo. Ska du ställa detta, eller? Kanske. Oh, ja, har du någonting att säga? Nej, det var kul. Följ med på min kanal. Helt sjukt det här. Ah, det blev skitnice i alla fall. Så, om ni gillade videon så ge en fet tumme upp och dela. Och så kan ni gå in och prenumerera på The Gibsons kanal. Så blir han säkert jätteglad. Då blir jag med. Jag är fan värd det alltså. Shit. Jag hoppas verkligen att GoPro tog med allting. Ja, men... Du får städa det. Jag får nästan göra det. Skit. Ja, men ni får det skitbra tills nästa video. Peace out.
Har du värt det? Ja, utan tvekan. It was totally worth it.